Filmar ni, Filip? Vi filmar. Filip, kom. Du ska också vara med och köra. Prenumerera gärna och kommer. En med den där. Moa, du måste ju... Du måste ju filma. Loop. Hur går det där borta, Filip? Snygg landning. Jag filmar drönaren. Vänta, stå still. Ni som inte ser. Alltså, inte... Ja, det är oftast de som inte ser dig. Ja. De som filmar. Vadå oftast de som inte ser dig? Alla på planet dog. Och det var nära, Filip. Kolla nu när jag kör, kastar dem på. Okej. Jag måste bara ställa mig ifrån solen. Snyggt! Liam, kom. Ska vi köra loopar? Ja, vänta. Kan du säga det här? Att vi ska vara lite, men man kan pausa. Ja, ska vi pausa då? Här? Nej. Okej, jag kan försöka igen. Okej. Har du på? Ja. Hallå, du är inte på loopläge. Jo, jag är på loopläge. Det är nu Dali i marken. Ja, men jag gjorde ju det. Kolla. Den var kom det var. Boing, boing. Liam, tiden har gått ut. Okej, jag tog bort det. Filmar du? Ja. Pappa! Alltså, det skräms. Kolla nu. Nej, nej, kolla nu. Ja. Men det var fortfarande en jättebra loop. Alltså.
Ja, den var ju snygg, va? Han kastade ner den i marken. Men gör en jättesnygg loop. Titta uppåt. Filma uppåt. Där kom den. Alltså den studsar verkligen jättemycket. Kanske jag skulle ha gjort en till. För vi har två looper då. Vänta. Jag ska bara ställa mig. Ja. Försök två. Men vi måste radera den. Fan vad nice. Inte så bra. Jag sätter fast den. Nu ska vi försöka få ner den där uträdet. Där. Har du börjat dö? Ja. Ser du, den klarar inte så mycket. Nej, klarar inte. Liam, du får skaka trädet. Eller, kolla, kolla, vi återkommer när vi är klara. Nej, Moa, kolla. Okej okay, då. Vänta, filma här nu. Först mig, jag ska kasta. Okej, han ska försöka. Jag ska kasta ner drönaren. Ja, det gick sönder. Men Filip, den orkar inte. Den orkar visst, den är fulltroppad. Den kör lite på mig. Det är sant. Vet jag! Alltså jag måste flytta på mig så det kommer skaka lite för att han kastar på mig. Alltså jag var här uppe. Och han var bra, du kastar din drönare. Måste säger att det var lite blött i skogen. Ja, det var lite blött i skogen. Så man lämnade lite blött. Kolla! Den nuddar aldrig. Okej, nu ska vi försöka få ner den där trädet. Liam klättrar upp. Ska försöka få med. Okej. Woo! Där kom den ner. Och Liam är där uppe. Det gör ingenting. Nej, men det är inte kallt. Ställ upp den igen. Moa, kom upp. Jag vill loopa den här gången. Okej. Nu ska vi göra loopar. Se om den ens är på. Ja, den är på. Ja, okej. Okej, nu blir det loopar. En. Nej, nästan två. Det går inte bra. Va? Vi ska inte prata så mycket i den heller. Jo. Det är så roligt. Och lyssna på prat. Men vadå, ska vi bara filma träd hela tiden då? Nej. Ja, nu måste jag gå och äta, så kör upp. Ja, hörni. Ja, jag kommer inte göra mer. Vi får se mer i nästa video. Tja då. Och då kommer vi vara två drönare och Moa kommer kasta plan. Och så kommer vi turas om att... Ja, okej då. Och så kommer vi turas om att, vad heter det, var kameraman. Ja, så. Och då, gärna prenumerera, tumme upp också. Okej, lägg ut den.